kom katten. Jag ropade på när jag var ute, men han ville inte komma. Han sa, han var ju på jakt såklart. Han hade något på gång och då kommer jag ut och stör hans jakt. Och då ger han upp, för då har jag klampat runt där ute och skrämt alla små möss. Va? Så då blir det ingenting. Är det så? Jag tror det. Jag klantig, jag kan inte smyga som katten kan när han går ut. Jag låter när jag kommer ut, vet du. Elefant, klamp, klamp, klamp. Kom då kissen, nu ska vi börsta lite. Vi börsta. Kom upp då, här på bordet. Jag böjer mig inte ner och borstar. Jag är bara bekväm av mig, vet du. Det är svårt snart att kunna komma ner också. Och böja sig, det känns det. Det är gammal, vet du. Det är stelt lite överallt. Det är stelt på fel ställen, säger grabbarna, vet du. Mina polare. Stelheten kommer på fel plats. Är det så, Björn? Helvetes jävlar, vet du. Det tar på sig strumpor och sånt där. Det är tufft nu. Och kalsonger. Byta kalsonger och sånt där. Det är inte så lätt. Man behöver en stor jävel någonstans på dockom. På dasset. Ta lätt stolen, men den är inte så bra. Den är för låg. När man byter kallingar. Ja. Man må göra det lite oftare kanske. Men du ute in på dem, det hjälper inte, för det börjar kona om dem. Vet du. Det börjar läcka också, fan. Det är ett helvete. Man skulle ha en kran där nere som man kunde dra till. Vet du. Det är lättare att gå ut och pissa faktiskt på sommaren. Då kan man stå och krama, vet du. Vagnhära, så alltså, i Vagnhära har de väl det ute pissadan. Det är väl snart nu på våren. Och det som göms i snö kommer upp. Det är bättre faktiskt på vintern att pissa ute, men det är så jävla kallt. Då blir det uppblandat 1-8. 1-8. 9 säger de. En del vatten och 9. Nej, 9 delar vatten och en del urin säger de. Det. Jag tycker det är för svagt. Du brukar köra 50-50. Men inte så ofta. Man ska inte behöva vatta så ofta. Det ska komma uppifrån. Om det är som det ska. Så regnet. Sen blandar man med kalk. Jävla dyrt det är med kalk nu för tiden. Släkt kalk. Men det är ändå, det är inte så jävla dyrt som det är på. Om man köper små portioner. Man ska köpa en större säck. Det finns inga sådana stora säckar som fanns förr. Men de är plastade nu, säckarna. Släkt kalk. Hur är det med osläkt kalk? Då blir det varmt i. Ja, det kanske är bättre med osläckt kalk. Då slår man i det med vatten och börjar det bli varmt, vet du. Det får inte bli för varmt. Men då bubblar det. Då blir det blandat med urinet och vattnet. Ja, det är så det funkar. Och då blir det släckt kalk där man har dragit vatten i kalket. Då släcker man i kalket med vatten. Men jag vet inte hur varmt det blir. Det blir väl bara en. Ja, men koka ju, bubblar ju. Då blir det ganska varmt. Och då gör man med mängden kalk som man släcker då. Är det inte så? Jag har aldrig släckt kalk nämligen. Men kalkkross är ju bra. Det är jävligt bra med kalkkross. Det kan man ju få singlat vägen med. För naturen, det gillar ju tränade. Träplanteringen där. Om det är kalksten, va, då får ju tallarna. Och granarna, de med granplanteringen får ju när det regnar och rinner det ner. Det tjänar ju skogsägaren på. Jag tipsar Stenhammar om det. Det är vi som äger Stenhammar med för den delen. Det är väl vi som äger den där förvaltningen. Svenska staten. Svenska medborgarna. Egentligen. Ja, det är så det fungerar. Ja, jag vet inte något annat system där alltså. Jo, de hade ju där borta bilder ut. Det var Von Sivert som har Karlhög. Men han Karlhög är här borta, längre bort vid 20 Skans. Men han ska inte ha några biffkor där antagligen. Det är inte planerat så att det ska vara biffkor som går där. Och det kanske det är också Billerud. Han kanske Billerud, ägaren där Von Sivert kanske har biffkor också. Det är inne av biffkor nu. Hängna in biffkor. Ja, de är inte så stora nu, de klarar sig. Förut var de så jävla feta och stora, så de kunde väl inte gå knappt förutom på gärden.
Det var belgisk blå nästan. Nu ser de ju normala ut igen. Jag vet inte var de kommer ifrån. De är skotska. De avlar ju sådana där. Det är ju... Han är i Skåne. Ljungby. Vad hette det? Han hette någonting. Av Trolle Ljungby Wachmeister. Han hade väl någon jävla slags farm där nere som han höll på med. De höll väl på med sådana där. Belgisk blå. De kan ju inte föda sig själv heller. Men de får ju veterinärer vara med och ta fram dem. Ja, så de kunde inte, det är som bulldoggar, de kan inte föda barn om man inte snittar dem. Jag tänkte till lite, hej då.